Allsång på Skansen gör som i sista sekund, chockbeskedet, olika orsaker. Den 13 juni presenterades alla artister som uppträder i årets Allsång på Skansen. Nu har det plötsligt tillkommit flera nya artister, här är anledningen till det. Torsdagen den 13 juni presenterades artisterna som kommer uppträda på årets Allsång på Skansen. I vanlig ordning är det en bred mix av artister som dyker upp på Solliden-scenen och vi kommer bland annat få se Thomas Ledin, Tommy Nilsson, Uno Svenningsson, Jill Jonsson, Peter Jöback, Lotta Engberg, Christer Sjögren, Orup och Harrys. Artisterna presenterades under en pressdag på Skansen och där och då trodde alla att det var hela schemat. Allsång på Skansen 2024 gör som i sista sekund, nytt körschema. Men nu görs schemat om. Det är nämligen tre nya artister som tillkommit och kommer uppträda i programmet i sommar. De artister som det handlar om är Li Korsemäri den 9 juli, Devannades den 16 juli och Njoshi den 30 juli. Det här känns fantastiskt overkligt. En klassisk scen som har varit med oss hela våra liv. Vi är väldigt hedrade och livrädda, säger Devannades sångare Per Viksten i ett pressmeddelande från SVT. Därför görs Allsång på Skansen om. När hänt når Allsång på Skansens presskontakt Marie-Li Klevhamre berättar hon om anledningen bakom ändringen. Att de har tillkommit nu. Alltså det har ju varit så alla år att det är löpande artister som tillkommer under säsongens gång. Det kan vara olika orsaker egentligen men det är inga konstigheter liksom, förklarar hon för Hänt. Vad är orsakerna? Har någon hoppat av? Nej nej, det är ingen som hoppat av. Men på pressdagen så presenterade vi ju alla artister som var klara då, så ingen har hoppat av. Det är bara att det tillkommit fler, säger Marie-Li och fortsätter. Så det är absolut ingen som hoppat av utan man kan förvänta sig de som presenterats hittills också. Så det här är liksom bara ett tillskott.